allihopa och välkomna till en ny... Gud, jag tänkte att det ska stå. Ny brun utan sol. Till en ny brun utan sol-video. Som ni ser på titeln och på bilden, thumbnailen, allting, så ska jag testa Hawaiian Tropics nya brun utan sol. Jag måste berätta att jag har faktiskt testat den här Gradual Everyday Self-Tanning Milk. Och jag vet inte om jag såg så jättemycket färg dagen efter, men jag var ganska brun ändå när jag satte på den. Men det var i alla fall att den luktade jättegott. Den är helt vit och luktar verkligen kokos. Alltså verkligen, det luktar svingott. Så den här kan jag rekommendera i alla fall till doften. Jag får utforska lite mer huruvida den ger färg eller inte. Nu har jag i alla fall skrubbat mig så gott det går. Så ja, det funkar nog. För jag hade Ida Wargs brunta sol innan. Så jag har ju 2 stycken brunta sol. Så frågan är om jag ska köra en sida var. Vad gör man inte för content på YouTube? Okej, ja, vi kör väl så. Så den här sidan kör vi 1 Hour Express. På den här sidan kör vi Sunless Tan Dark. Okej, jag tycker vi läser lite om de båda. Okej, för den här Selfing Tanning Foam är skapad med din inre och yttre skönhet i åtanke. Denna brun och sol mousse innehåller aloe vera och vitamin E som vårdar och återfuktar huden under tiden som du blir brun. Med en ultralätt formula är den enkel att applicera utan att kladda, samtidigt som den inte lämnar några ränder. Med den klassiska Hawaiian Tropic-doften som för drömmarna till Hawaii ej testat på djur. Okej. For flawless streak free tan and sure clean exfoliate, ja, shake bottle. Apply evenly onto the skin, circular motions. Allow to dry before dressing for longer lasting darker tan. Leave foam on your skin for up to 6 hours. Shower gently, pat skin dry. Så då kör vi den då. På den här sidan. Så 6 timmar. Oj, vad dammig den här var. Normal färg. Intressant. Ja, luktar verkligen Hawaiian Tropic. Lätt att blanda ut. Lite så här grön i tonen. Ser faktiskt jättefin ut. Och så tar jag liksom resterna på händerna. Så att det liksom inte blir för mycket där. Vi gör så här. Vi kör den här på överkroppen. Och så kör vi 1 hour on the legs. För att man ska ju ändå liksom filma videor imorgon. Med Andrea Hedenstedt. Jätteroligt. Vi skulle egentligen spelat in förra veckan, men jag trodde typ att jag blev sjuk. Men det var bara något tillfälligt när jag blev helt sänkt, så jag vet inte. Men ja, jag vet inte när de videorna kommer ut, men snart. Jättefin färg. Älskar. Så, då har jag lagt på hela överkroppen. Det som blev konstigt var att det blev som ett grönt streck här. Samma sak här. Jättekonstigt. Och det gick liksom inte att blanda ut. Så ja, nu ska vi läsa om den andra. Men det här känns hittills jättebra. Luktar faktiskt väldigt gott. Luktar inte alls för mycket bus. Och färgen känns bra. Det kändes som att det var lite svårt att få jämnt på ryggen. Och hur jag gör med ryggen, jag är bara väldigt rörlig. Så jag kan komma åt typ överallt. Så den andra. Hawaii Express Tan är skapad med din inre och yttre skönhet i åtanke.
Denna bruna solmousse har en lätt applicerad ultralätt formula. Den torkar snabbt, fläckar inte av sig, gör en jämn solkystnyans utan händer. Det står ju samma sak. Okej. Det står det här bak då. Skaka ordentligt. Och mina nya AirPods är på väg. Applicera jämnt på huden med cirkelrörelse. Applicera ytterligare en gång om man vill ha ännu djupare. Tvätta händerna efteråt. Låt torka innan du klär på dig. För mer långvarig. Lämna upp till 6 timmar. Vad är det skillnad då? Om båda ska man vänta 6 timmar. Ja. Vi får se. Jag har en annan Mitch. Lite annorlunda här. Oj! Verkligen helt annan typ av mousse. Oj, nu ska jag hålla balansen här. Luktar starkare. Det känns lätt att blanda ut. Så här är liksom skillnaden. Lite skillnad, men nej, inte alls mycket. Så klockan är nu 12:58. Så jag tänker att vi ska ses om typ vid typ 15. Nej, vid 16. Så får vi se hur det här ser ut. Och ansiktet gör ingenting mer. Jag tycker inte om att ha mousse i ansiktet, utan jag tycker om den här från Kicks och den här från LaxTan. Och det är typ enbart de jag använder typ runt av sol i ansiktet. Men vi ses om 3 timmar. Så! Alltså jag tycker att jag är svinbrun. Men om ni ser här, det ser inte bra ut. Jag vet inte om det är för att jag skrubbade mig, alltså från Ida Varg-busen. Och sen att det är därför det ser ut så här. För det kan ju vara så. Ja, nej men det här ser jättebra ut efter 3 timmar. Så jag hoppas att det här håller i sig. Liksom att efter att jag har duschat så är jag fortfarande så här brun. Men nu ska vi kolla på benen. Jag tycker faktiskt att de är blekare än armarna. Ja, armarna har betydligt mer färg. Så om man vill ha en brun bränna. Men så vet man ju inte. Hallå? Man vet inte hur det kommer se ut efter duschen. Så jag kommer ju duscha efter 6 timmar. Men hittills så ser alltså den här bättre ut än den. Alltså foamen ser bättre ut än mousse. What? Nej. Ja. Express Tan ser sämre ut än den. Eller ser mindre brun ut. Men nu ska jag gå och hämta ett paket med min favorit bruna sol. Jag måste göra, vill ni ha en video när jag visar er hur min favorit bruna sol ser ut? Alltså när jag sätter på mig den och hur det ser ut och så vidare. Skriv det då här nere för. Så. Då vad är klockan? Klockan är 7:50. Och jag tänker att jag ska gå och duscha av det här. Men alltså, det ser inte bra ut. Men jag har en känsla av att det typ kommer kunna se bra ut ändå. Men bra, så nu ser det ut så här. Så får vi se hur jag ser ut efteråt. Jag tycker benen är bruna. Och så här. Okej, vi ses efter duschen. Jag tänker att vi ses imorgon bitti. Hur ser det ut då? Men det känns som att mycket har duschats bort. Men vi ses då. Så, då var det dagen efter. Och ja, jag är mycket brunare än vad jag var innan. Men jag förstår inte riktigt skillnaden mellan den här Express Tan. För att jag tycker typ att jag är... Ja, alltså jag är också brun på benen. Men båda skulle ju vara på 6 timmar.
Och då blev de lika bruna. Ja, men jag gillar färgen, verkligen. Den luktade mycket godare än andra. Och det var lätt att sätta på. Inte alls fläckig på ryggen eller så. Så jag måste verkligen ge det här en tummen upp. Så det här går ju att köpa lite överallt, men jag lägger länken här nere. Men absolut godkänt. Så ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon, att ni tyckte tummen upp, och så kan ni skriva något annat märke som ni vill att jag ska testa.